Hej och välkomna till Stockholms universitet. Jag heter Elis Wibakke och jag är ordförande för Stockholms universitets studentkår, SUS. Och jag heter Simon Foster Delbom och jag är vice ordförande för SUS. Och vi på SUS arbetar för att du och alla andra studenter vid universitetet ska få en så bra studietid som möjligt. Kanske är du ny vid Stockholms universitet eller kanske har du pluggat tidigare och nu återgått till studierna? Vi har båda studerat länge vid Stockholms universitet och vet att det är mycket att ha koll på, framförallt i början. Men du ska veta att du, oavsett var du studerar och på vilken nivå, har rätt till en bra utbildning och ett socialt sammanhang. Och därför tänkte vi berätta mer om hur SUS arbetar med studentinflytande, campuslivet, hjälp och stöd och de medlemsförmåner du kan få som medlem i SUS. På campus finns ett rikt socialt liv och många olika sorters studentföreningar. SUS och föreningarna arrangerar under hösten massor av event. Missa till exempel inte SUS digitala speedfrending-event nu i början av terminen. Ta gärna reda på mer om våra aktiviteter genom att gå in på vår webbplats och följa oss i sociala medier. Som medlem i SUS kan du även välja till ett kostnadsfritt medlemskap i någon av de tre fakultetsföreningar på campus som SUS samarbetar med. Samhällsvetenskapliga föreningen, Naturvetenskapliga föreningen och Humanistiska föreningen. Föreningarna har pubbar, temakvällar och massor av andra roliga aktiviteter för dig som pluggar vid SU. SUS finns till för att värna om studentinflytandet. Studentinflytande innebär att studenter har rätt att vara representerade när beslut fattas om hur universitetet ska fungera. Det kan röra bland annat frågor om kurslitteratur och studiemiljö. Och studentinflytandet det är avgörande för att universitetet ska bli en bättre plats för studenter. Och ditt engagemang är därför viktigt både för dig och för andra studenter. Genom SUS har du möjlighet att ta ett arvoderat uppdrag inom studentinflytande du kan till exempel gå med ett student eller doktorandråd. Och för att komma i kontakt med råden kan du antingen besöka vår webbplats eller SUs lärplattform Athena. Ibland kommer kanske du som student att stöta på svårigheter eller konflikter i din kontakt med universitetet. Då är det tur att SUS har skickliga ombud. Hos ombuden kan du söka hjälp och stöd om du till exempel blir anklagad för fusk eller om du upplever dig orättvist behandlad. Din kontakt med ombuden sker alltid med sekretess för att du som student ska kunna känna dig så trygg som möjligt. Du kan komma i kontakt med SUS ombud via formuläret på vår webbplats. Genom våra egna bolag och samarbetspartner kan vi även erbjuda dig en rad förmåner som medlem. Som medlem i SUS har du också möjlighet att ställa dig i Stockholms studentbostäder, SSSBs bostadskö och exempel på andra rabatter är billigare kaffe eller te på campus, 5 på kurslitteratur hos Campus på kanten och möjlighet att boka gratis drop-in-banor på Frescati Sportcenter här på campus. Gå in på vår webbplats för att se fler medlemserbjudanden. När du blir medlem i SUS stöttar du även vårt påverkansarbete. Som detta år handlar det om hållbar och kvalitativ utbildning samt studenters hälsa och ekonomi. Det är tack vare dig och alla andra studenter som väljer att vara medlemmar i SUS som vi kan uppnå en studietid i världsklass. Tillsammans gör vi inte bara skillnad för dig och din studietid utan för alla andra studenter vid Stockholms universitet, både nu och i framtiden. Så bli medlem, tillsammans kommer vi längre.